with your boys. Fuck out of here, boy. Get that weak shit out of here. Stuff occurred in my ass, nigga. Get the fuck out of here, man. Y'all right. Okay, stop. What the fuck håller jag på med? Mattias! Såg du det? Vad fan är det? Kolla min touch här. Boom. Alltså, jag är ju för fan kung. What the fuck? Du är drag. Ingen matchning, för jag är ful som fan. Story of life. Han är polack. Snälla mål! Ja! Hur fan visste jag att jag tog svart och grönt? Eller grönt och svart? För jag är maskin! Hur fucking visste du det? Och det är snygg färg och jag vet att du har bra smak. Alltså. Orvet! Kolla här. Ja! Alltså det var planerat att studsa mot den här väggen också. Titta där, för att få bort den. Och så bara... Ja! Fy fan alltså! Jävlar vilket CP-mål. Oh. Fuck yes alltså! Ja, kör! Bra. Ja, det är bra. Nej, säger väl det då. Mattias! Du jobbar i luften, jobbar! Nej, fy vad coolt det där var! Vill du dö? Vill du fucking dö? This is the last picture of Mattias before he went rogue and killed everyone. Det var England, det var en god ställe. Åh jävla. Vilken jävla placering! Det där var IQ 2000 i spel. Nej, jag trodde du kom där. Jag ville bara lägga ut den lite snitt så du bara kunde... Åh nej, ja! Det där såg inte jag. Jag är kung! Babi... Red blood! Alltså det där spelet innan, du vet, när jag ville passa dig in i mitten. Det var absolut inte meningen, det är så fan planerat ut så in i helvete. Kolla! Jävlar! Och sen bara efter mig, jag bara I got one touch. And after that I gotta say, you done fucked up. One touch, one opportunity. Mom spaghetti. Vad var det du? Ja, lät som en jävla kattjävel. Jajamän. Riktigt bra pass. Fy fan vilket jävel. Jag hörde, what the fuck. Du bara... Jag är där utan att veta det. Och jag gör mål på det också. Snälla att den går in!
Jag orkar inte. What the fuck? Jävlar vad snyggt, det hade inte kunnat göra bättre. Albin, om du fick välja fisa ena näsan eller andas ena röven resten av livet. Jag gick upp förresten till typ. Det är frågan, kan jag lukta? Kan jag lukta fisen genom näsan? Wow. Vad känner jag? Jag hade ju överlevt att känna lukt med mina egna fisar. Det hade jag gjort. Åh, vad lån! Planerat! Sek. Åh, fy fan! Fan. Den är ting. Åh, vad snuskigt. Mm, ingen bra. Vad var du flög? Jag har inga kommentarer. Jag har inga kommentarer. I mage. Jag kör till honom. Jävlar, han flippar en hotell, vet du. Han flippar en hotell, vet du. Det passar mig. Jag sa inte ett ord, jag bara såg vad som hände, jag bara, what the fuck hände? Och shit, jag väntade. Flytta på den! Vad står det där i vägen? Har du dragit bort den här att döra dig? Jag går på din kämpning. Jag bara... Den där passen dock. Vilket jävla spel. Snopp också. Och han var så nära på att försöka få. Du skojar! In i mål, bara två bara kör. Det är lugnt, de är på fel. Nu, okej. Jag gitar in en mot mål. Alltså inne. Den där alltså, det där var ju jag lade in. Nej! Ja! Ja då! Blöd! Kolla på den här! Kolla på den här! Jag bara... Och så bara smeker den mot väggen. Så bara... Åh! Oh, fy fan! Vad skönt! Jag bara pressar upp det, så kommer du då och bara... Du bara kastar in mig med bollen i det. Vilken spel! Fy fan, vilken vin! Och så gick du till plattre jag också. Ja, jag är plattre! Vad vill ni? Fan, vilket game. Det är skammad man nu. Jag startar Rocket League då, kanske det står. Kolla kod och snor dina uppgifter nu och fuck. Mannen, de har hackat mig och de såg att jag vill ha en refund. De bara, fuck you man, vi lagt det in dator. De bara cyberattack in my house. Ja, git! Mannen, jag blir skammad. Och vad jag hatar det här, eller? Finns det ingen längre, skaffa fiber. Jag har fiber. Det är bergsluta. Nej, det är Albin. Men jag kommer bada mig, så jag bara, jag är bäst. What the fuck, var det på? Bada mig, alltså. Jag kör baklänges. Fuck! Du fucking trash. Käft. Jag kör baklänges, jag glömde hoppa, okej? Okay? Wee! Om man då efter den äckligaste videon och mina polare efterblir någon typ vilken jävla video på någon... Alltså typ 60-årig jävla tant, alltså. Hon är typ nyduschad och helt jävla naken. Det är vidrigt, jag ser. Hon står där med Thomas, knulla mig! Jag kan skicka till vad du vill, alltså.
Vet du vad som är pain? Va? Min samlagshistorik. Jebro. Ja, så jävla fejkar alltså. Och jag fick den! Kolla på min bil, kolla på min bil. Oh my lord. Jag dödade honom. Jag dödade den andra också. Vilken fejk! Vilken fejk! Jag sket i bollen. Jag dödade den andra också, så kommer du här bara. Såsitt.se. Bro. Men fan vad det kokar. Kan det sluta eller? Nej. Fitt gryta. Åh jävla is. Vill du spela en skärp mot den eller? Jag kan stå av för kvalitet. Du var så tindrar. Käften på en kärnismen! Nej, låt den gå in. Jävlar vad det tog. Du har in i mitten. Nej, men, ja, men var där då? Nej, bara skoja. Jag var beredd, men samtidigt inte. Jag var lite väl. Jag gitade. Cash money, kolla här. Jag bara. Lilla bag. That reminds me. Okay. I gotta go masturbate. Jag typ körde jag hade fått en matchning på typ hur länge som helst känns som. Ha, jag vill dö! Ja. Oh, ja. Jag har ont att dö! Jag blev rånad igen! Nej, jag fick en lila! Ja, den. Åh, håller ni spel nu? Nu jävlar! Nej! Easy mål! Easy! Ja, okej. Okay. Se till om jag ska sluta vara tilt alltså. Men jag slutar vara tilt! Okej. Okay. Ah, ja. Nej, nu vinner vi det här. Det är inte roligt att vara, men jag är så jävla trött på det här. Finns det vänster? Åh! Och vi sätter den! Snälla! Oh! Det var inte smedigen! Jag trodde det var ett upplägg till mig, så jag var gitare.